Hej och välkomna till dagens andakt. Om du vill följa med i texten så hittar du den i psalmboken på sidan 1355. Och så ska vi sjunga psalm 252. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag läser från Matteus evangeliets fjärde kapitel. Sedan fördes Jesus av anden ut i öknen för att sättas på prov av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Då kom frestaren och sade till honom: om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir till bröd. Jesus svarade: det står skrivet. Människan skall inte leva bara av bröd, utan av varje ord som utgår ur Guds mun. Sedan tog djävulen honom högt upp på ett tempelmuren och sade: om du är Guds son, kasta dig ner. Det står ju skrivet, han ska befalla sina änglar och de ska bära dig på sina händer så att du inte stöter foten mot någon sten. Jesus sade till honom: det står också skrivet, du ska inte sätta Herren din Gud på prov. Nu tog djävulen honom med sig upp på ett mycket högt berg och visade honom alla riken i världen och dess härlighet och sade: allt detta ska jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Då sade Jesus till honom: gå din väg, Satan. Det står ju skrivet, Herren din Gud skall du tillbe och endast honom skall du dyrka. Då lät djävulen honom vara och änglar kom fram och betjänade honom. Att vara kristen handlar om att ha en relation till Gud. En relation till den Gud som har skapat dig, som älskar dig och som har givit sitt allt för dig och därigenom befriat dig. Det handlar om att dela livet, dess glädjeämnen och vedermödor med Herren. Att få ledning av Jesus och få vila i Guds famn. Att tacka och lovsjunga Gud. Den relationen kan utsättas för prov. Kanske på det sätt som vi ser djävulen göra i dagens text. I det här provet är utgångspunkten att tro är förknippat med makt och fullständig kunskap. Och den typen av prövning kan man stöta på när ens tro blir ifrågasatt. Tillfällen då man ska bevisa att Gud faktiskt finns och faktiskt har makt. Makt i världslig mening. Sällan kan man bevisa det. Och visst kan man driva intellektuella resonemang om tro och om rimligheten att det finns en Gud. Men eftersom Gud inte går att bevisa med naturvetenskapliga metoder utan mer av resonemang av filosofisk karaktär, så tycks det inte vara tillräckligt i alla lägen. För det är ju frågan om en relation. Och hur kan man bevisa kärlek? Ett annat tillfälle som prövar tron är när man lider eller någon i ens närhet lider. Det kan kanske till och med vara svårare. För då borde ju Gud, som är god, gripa in och ordna upp det hela. Det är en fråga som man funderar på och som också ställs utifrån. Om Gud verkligen älskar mig, borde han inte då skydda mig från lidandet? Har man inga fördelar av att vara kristen? En tro som har förutsättningarna att livet ska vara smärtfritt och enkelt kommer att vackla när stunder av lidande kommer.
En sådan tro måste hela tiden upp till bevis. Det blir som ett osunt äktenskap när man ständigt ska bevisa sin kärlek för att den kärleken ska vara reell. Det är istället i tron på och i relationen till Gud som man hämtar kraft i stunder av lidande. Där man hämtar kraft när dagarna är tunga och mörka. Man hämtar kraft hos Gud som genom Jesus Kristus känner lidandet. En tro som kan vila i tillit består många prövningar. Man får vila i att helande, liv och frid väntar en dag. Och att under prövningarna så har vi en vid vår sida som aldrig viker. Som alltid står fast. Som psalmisten skriver: jag överlämnar mig i dina händer. Du befriar mig, Herre. Du sanne Gud. Amen. Ska be dagens bön. Gud, du som delar vår ångest och smärta och omsluter oss med kärlek. Ge oss tro att hålla ut när prövningarna möter och kraft att orka i tider av torka och tomhet. I Jesu namn. Amen. Och tillsammans ber vi den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och då ska vi sjunga tillsammans psalm 252. Thank you.
Jag överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen.